Hej alla lyssnare! Jag ber om ursäkt för denna lite mindre genomarbetade videosnutt, men jag har inte haft så mycket tid på sista tiden. Men ibland så läser man sån bottenlöst korkad smörja i etablissemangets kontrollerade skitmedia att man bara är tvungen att publicera någonting. Det här gäller DNs skit, som jag, vad man nu ska kalla det, analyserar eller spyr åt. För den som fortfarande läser skiten som väller ut ur DN ska jag här försöka bota de som lever i den filterbubblan. Flera tider kommer nu ut med något som länge har misstänkts i alternativa kretsar, att Seth Rich var läckan från DNC, Democratic National Convention, alltså den som läckte alla de e-mailsen som var väldigt besvärande för Hillary under valrörelsen i USA. Tittar man ner i den artikeln så ser man att det gäller alltså att Seth Rich har skickat en massa e-mails till en, och Seth Rich är såklart död nu efter att detta har hänt. Så han skickat mail till Gavin McFadden som jobbade för Wikileaks, och Gavin McFadden är också död nu förresten. Och de har då haft en kommunikation där det ingick 44 000 mails och 17 700 bilagor. Och detta gjorde jag en sökning på DN, så sökning på Seth Rich, och den har ingenting om Seth Rich. Detta borde vara breaking news i hela världen, men DN, de håller på och fokuserar på att källor, Trump bad FBI lägga ner utredning. Det är alltså en anklagelse av från en anonym källa som vanligt. Det brukar vara väldigt vanligt för DN att via någon amerikansk tidning referera till anonyma källor. Anonyma källor har läst James Comeys anteckningar, säger de. Och där de som säger sig ha läst James Comeys anteckningar säger att Trump har sagt att han vill att Comey ska lägga ner utredningen om kontakter med Ryssland. Det är så jädra dumt som man bara häpnar att de ens kan, att de ens ge sig på att publicera något så korkat. James Comey håller ju alltså avstånd till de här uppenbart lögnaktiga uppgifterna, för att han vet att när det kommer fram att det är lögner så kommer han att sitta i skiten. Så därför så låter han någon underhuggare komma med uppgifterna. James Comey sägs här då komma med uppgifter om Trump har betett sig illa, men James Comey har inte blåst visslan när uppgifterna uppkom, utan han gör det nu när han har blivit av med sitt jobb, när Trump har avsatt honom. Och varför har Trump avsatt honom? Därför att han inte ville gå vidare med utredningen om Hillary Clintons kriminella verksamhet i samband med valet. Hillary Clintons är en maffiaklan som har hållit på med knarksmuggling och vapenhandel och allt möjligt. Med sin Hillary Clinton, eller med sin Clinton Foundation, har de sysslande världsomspännande korruption som når runt hela världen och in i Sverige via Ericsson och postkodlotteriet. Det är så jädra äckligt så man bara spyr åt det. Men DN, de gräver upp en anonym källa som säger till New York Times, som säger till DN att Trump är jättedålig. Ja, man blir bara så jädra trött. Jag hoppas att DN går i konkurs, och det snaraste. Det är ju en aning ironiskt att DN avslutar alla sina artiklar med: så här jobbar DN med kvalitetsjournalistik. Uppgifter som publiceras ska vara sanna och relevanta. Rykten räcker inte. Vi strävar efter förstahandskällor och att vara på plats där det händer. Trovärdighet och opartiskhet är centrala värden i vår nyhetsjournalistik. Ja, det blir inte mer Wellis än så. Gillar ni våra videos så glöm inte att tumma upp dem. Prenumerera på kanalerna. Donera gärna en slant till antingen mig personligen eller till Granskning Sverige AB. Vi kommer givetvis att fortsätta kampen oavsett donationer, men det hjälper oss. Gör gärna någonting själv också. Kontakta oss gärna. Börja ringa. Börja ställa frågor till etablissemanget. Sverige är i djup fara och det krävs att folk börjar göra någonting. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något.
Vi ses.